är en ny högt till en ny kamera, vilket jag ska se. Jag bokade i alla fall igår klockan 02 in en tid hos den här frisören. Men det är lite spontant, men jag behövde verkligen klippa mig och titta håret och sådär. Jag orkar typ inte göra det hemma och jag vill bara få det lite fräscht, kan jag säga. Jag har hår i munnen. Hon klippte av mig med en decimeter. Hon även typ bort sig utan att överdriva 60% av min lugg. Men ja, nu är jag på Södra och ska in mot city och gå upp Emmy som kommer från Bålsta. Då ska vi mösa upp där. Gick även och köpte lite Nocco innan. Frisören har ju tyvärr gått och blivit beroende. Okej, så jag sitter här på den här lilla grejen och väntar på Emmy som kommer när som helst med tåget då. Och alltså, det går ju runt så här 6 pers med sådana där gula västar som är informationsvärda. Det är jättebra att det finns, men alltså 6 stycken på 100 meter. Alltså varför har de betalt? Och liksom, är det volontärarbete eller inte? Jag sa gå till den stationen, den uppgången som ligger närmast, som ligger mest norrut. Vi får se om hon fattar hinten, eller hon fattar vad jag menar. Jag berättade för vloggen att du skulle gå till den som var mest norrut. Okej, vart tar vi hand mot Emmy? Google eller digital akademi. Men frågan är, vi får vara här inne. Vad ska jag säga? Emma åkte hela vägen från Bålsta för att få lite wifi här inne. Vad ska vi säga? Får man komma in? Nej, vi går bara in, vi säger ingenting. Vi kan vlogga lite liksom. Wow, vilken jävla arbetsplats. Alla är säkert din plats. Om de bara visste hur kände vi var. Kolla bara på det här. Men min pappa satt på datan. Det är inte jag. Nej, eller jag lämnar det. Nu ska hon ställa lite grann. Vi ska sitta här och kolla på. Kanske det sker lite själv. Jag har 5% min dator och vi åkte hit för att jag skulle kunna ladda upp en video som att vi inte har någon för hemma. Alltså vi åkte hela vägen hon skulle lägga upp sin video. Hon hade 58% när hon har 5. Men nu får hon down. Och den är inte ens renderat. Jag måste fråga och läsa det. Han ser lite nördig ut, det är okej. Han är inte läskig. Nu ska jag gå runt och fråga om laddare. Nu har jag 6%, jag hade 5% nyss. Alltså när min dator spökar. Går du inte och fråga nu? Nu är det din tur, ta för dig. Influence lifestyle. Det är med Norken allihopa. Även Norken. Okej, jag fick ju vlogga ut och få med hela stranden här. Men vi är på Tanto nu. Och luggen är överallt. Klockan är... Oj, så har man en liten Tinder-grej här. Klockan är 24. Och vi måste dra hemåt. Det är fint att vara, jag har bikini under. En snäll Tinder-date, så måste åka hem nu och ska passa dig. Nej, jag ska bara träna. She wish. Nu ska jag hem och fixa mig, ska jag göra min krogdebut. Vad ska du göra ikväll? Oj, det här är på trosor. Jag ska på träning. Och sen så ska jag ta middag med min kompis, med hennes familj. Och sen ska hon tipptappa och samla in skräp. Så att vilken jävla kväll hör. Har inte för träning och samla in skräp. Har inte för kul nu. Men vi ses ju igen på lördag. På lördag ska vi jobba på ett bröllop tillsammans. Ja, det ska vi. Jag sitter med Kjell och vloggar med. Jag sitter och vloggar hemma. Skål. Skål. Nej, och vi är färdigt lika några kameror. Vill ni se någonting hemskt eller? Jag har alltså lyckats parkera på en enda platsen som det är sol på. Hela här är det typ skugga, det är lite längre upp där så det börjar bli sol. Kanske pyttar lite på fram här, men annars är det liksom skugga där. Och skugga här. Alltså jag är liksom precis. Så nu är min biljett va, nu står jag här och väntar på att den ska bli svalare. Låter liksom fuktas, eller fukta ska det inte göra, vädras lite. Jag beställde hem den här morgonrocken, eller du vill säga silkesgrej, från H&M häromdagen och jag är typ fett sugen på att ha den som outfit ute. Mila, vad tycker du om min outfit? Fin. Fin? Mm. Det är en morgonrock. Är det en morgonrock? Ja. Det ser som en klänning. Kan jag ha den? Ja. Alltså, vad är det? Ser du? Oh, ja. Och jag klippte håret. Fint. Men kan jag ha det här eller? Ja. Vad sa de om skärpet? Det passar. Ah!
sjukt, hur vågar man? Så här håller alla youtubers kameran, i alla fall Alice. Se här med henne, jag fick lära mig den nya kameran. Det är dags att åka, klockan är 6:20 och vi ska göra klockan 6. Så det tar jag en kvart att åka, men här är dagens outfit. En morgonrock från H&M. Skärp från Kroatien. Ryggsäck, den ska dock inte med ut sen. Utan där det ligger på ombyt och sådär. Det är nödvändigt. Vi är hos Loppeli-lopp-lopp. Oj, gumman har pyntat. Oj, jävlar vad lång tid det tar att zooma in. Ser ni det eller? Lite vimplar. Ja, men tack för att det är skatten. Smaka. Vad vill du ha? Gjorde du det förra veckan? Vi kan över till grannen istället. Tarsan! Oj. Nu är vägen. Ni är på vägen där. Nu lever han farligt. Står det 18 lopp i 81. Tog du de fina skorna du hade nu eller? Du, till och med när man förlorar ska man vakta upp den. Det är viktigt. Hannas etta flög precis iväg. Nej! Nej! Försvann! Nej! Grattis Hanna! Välkomna allihopa. Vi vill förstås skåla för Hanna, vår loppilopp. Mindig kom hon på själv i morse och du såg ju livrädd ut när du kom på att du var mindig. Nu får jag göra vad jag vill. Ja. Gratulerar dig! Vi kan flytta. Vi kan ingå avtal. Vi kan ta sms-lån. Oj, oj, oj. Oh, sometimes I get a good feeling. Yeah. Get a feeling. Oj, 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 vad trevligt. Olla, olla. Tjena. Är det lite komida eller? Är det content? Ja, det här är content. Är du med Kjell kväll, då jävlar ska det bli content. Jag hoppas inte du är så som säger inga alkohol på min kanal. Men du vet ju vad du och jag inte har varit. Eller har jag varit så borta från min YouTube? Jag har lagt upp 4 fyllervloggar på raken. Vilka? Däremot kan det bli lite mobilvloggning. Det känns lite risky att ha en helt ny kamera på klubbis. Säg stopp. Jag kan lägga upp Kjell om du vill. Varför tror du det? Inte rädisa, gud vad äckligt. Ja, nu skulle man spela om lite och se. Oh my god. Jag tar det. Emma vet att jag älskar bullar. Visa då. Det här är världens bästa. Det är så lätt. Super med min morfar och lillebror. Du då? Vad ska jag göra ikväll? Jag ska gå på solidaritet. Ska du dit? Visst. Ja, men jag är med gumman. Dina föräldrars brott. Ja, det är lite så förmys på festen. Ja. Där borta är liksom de coola. Nu är det tal här. Min älskade loppan. Som du älskar Isabel och hennes loppan. Du är nog mitt trognaste YouTube-supporter är. Tror dock att det finns en baktanke där. Att jag älskar dig i livet. Min första vän i livet. Förlåt Lova och kalla om detta tär, men han är min favoritkusin är. Vad du tal här? Vet du, älskar mig lika mycket som jag älskar dig. Förlåt dock att jag i trappan din lämna en brun liten illuktande grej. Skyllig på att jag liten var. Hade varit riktigt vit om ni lämnade den och sparade mig en liten jar. Tack för alla gånger du varit till som tröst. Du är bra även om du ger en tupp på mina bröst. Tror du hade lärt dig det där? Fylla egen bubbe och inte rota här. Mitt värsta minne med dig är nu efterhand en ganska komisk grej. Vi var i Tyskland på ett vattenland och du byggde min familj på starka band. Sedan krossade mig på Temple Run och det var allt annat än fun. Minns än idag hur arg jag var. Även den ilskan inte längre är kvar. Du är otroligt stark och snäll är. Världens bästa tjej har vi här. Jag har kvar bajskorven som du lämnar. Det kommer på vloggen så det är okej kanske. Det här ska inte bli vlogg.
Hur känns det att ha ett till vuxet barnbarn? Härligt, härligt. Men farligt, farligt. Hur känns det för dig då att lämna barndomen sådär bara, Hanna? Jävla bra. Cool för dig. Coolt. Gud, folk kommer tro att jag är helt i drag. Stolt? Mycket stolt. Hi, Kate Rose. Oj. Det är jävla dyrt med alkohol på klubben. En shot kostar 100 spänn. Det gäller att supa ner sig nu på släktkalaset. Ja, men vi ska somna på bion. Ja. Bion? Bio! Farmor, inte på, mormor, ska du på... Highkick! Bio, tror du vi ska på bio? Tror du vi ska på bio? Alltså, tror du inte någon sa det? Haha! Oh, jävlar, vilka musklerna! Åh, Emilia kom. Hon bara, gör. Oj, gumman. Okej, okay, det är dags för krogdebut. Nu kanske hänger vi lite på mobilen, men jag lämnar kameran hemma. Va? Nu kör vi! Men den här kan inte följa med. Outfiten, det är Race Marine koffa som gäller. Det är så redan att klubba på sommaren. Precis åkte nattbuss och kollade på gå hem. Jag skrev till min brors och frågade om han var vaken. Man kunde hämta mig liksom, för att han är skyldig till mig att hämta mig 5 gånger. Jag har fått det present och sådär, alltså natthämtningar som han kallar det för, eller som vi kallar det för. Och han ska typ hämta mig, men han var på väg till Donken. Jag såg till och med bilen åker förbi mig och Donken, eller på väg mot Donken när vi åkte förbi. Det precis som hämtade upp mig, det började typ regna så att... Helst att gå typ 2,5 kilometer eller 2 kilometer. Det skulle vara väldigt trevligt. Jag är faktiskt inte så rädd. Lyssna på Chris Clefford, min idol. Ja, det är min update. Mår bra. Jag kom liksom med ensam och går en bil som bara frågar så här. Vill ha skjuts om du går ensam? Alltså, fin tanke att skjuts om du går ensam. Det är det jag gör. Men skulle jag hoppa in i en bil med en gubbe? Vill du in i bakluckan? My fucking savior. Hello. Vill du in i bakluckan? Ja, öppna! Vamos alla plaj. Och då får du upp i bakluckan. Jag avslöjar dig.